Mycket bra. Det är helt fantastiskt tycker jag. Jag har just haft ett litet reportage i lokaltidningen här i Skåne. Det talade om hur mycket jag gillade kronprinsessan förstås. Ja, jag tycker om familjen. Så är det ju. Och frugan framförallt vill hit. Så då får jag hänga med. Så är det ju. Jag tror att hon är väldigt folklig och hon ser människorna. Och väldigt positiv, duktig, ambitiös. Hoppas du på där inne då idag? Att jag får skaka hennes hand. Mm. Det får vi hålla tummarna för. Ja, det håller vi tummarna för. Har du träffat henne någon gång? Ja, det har jag gjort. Jag har träffat henne tredje gången nu jag är här på Soliden. Så jag träffade henne i fjol och lyckades prata med henne också. Hon känner ju faktiskt igen henne nu. Hoppas att vi träffar henne i år igen.